Dagens dubbels första avdelning, nummer 4, Alhills Jackie, är struken. Det kommer en turordning längst ner i rutan, den har vi där. Det är 11 hästar kvar, treåriga ston handlar det om här i dagens dubbels första avdelning. Favorit, nummer 6, Centipede, Vejo Heiskanen, kommer från Åby. Den här mären har startat 3 gånger och vunnit 2 segrar och har ett så kallat springspår. Vänder upp här. Där är de iväg då i dagens dubbels första avdelning. Favoriten 6 Centipede får en ganska bra start och satsar mot täten. Vi har en hel del galopper. 1 Söddungen har galopperat bort sig. Det har även 3 Ella Snaisel och 9 Evita Strömline. Det är en del galopper bland de treåriga stunderna. Ja, de är ju relativt orutinerade de här och naturligtvis ivriga att göra sitt bästa och då kan det bli för mycket nerv. Närmast ledande 6 Centipede, 2 Sanaktiva och 7 Quick Joy när de ger sig ut på den bortre långsidan. På fjärde plats är det 8 Unmagic Mikael J. Andersson. Vejo Heiskanen bestämmer tempot till 19.0 och det tempot tror jag Vejo är väldigt nöjd med i det här läget. Ja då, hon har säkert en 17 tid i kroppen den här hästen och då är den här 19-öppningen ganska behagligt. Och båda gått inför resten av loppet för favoriten. Och när det är 1400 meter kvar så ser vi inga som helst angrepp från kön utan Heiskanen får bestämma tempot. 1300 meter kvar är det oförändrat 6 Centipede för 2 Sanaktiva och utvändige 7 Quick Joy. Bakom 7 Quick Joy ligger 12 Titti Hammering och Svanstedt. Så ser det ut när det är 1200 meter kvar. Kommer attack från nummer 10 Elsa B. Tommy Anné som avancerar utvändigt här. 19.8 första varvet, det är långsamt det. Nummer 10 Elsa B. andrahandsfavoriten fram på utsidan om ledande favoriten 6 Centipede. Det var de två det såg ut att handla om på pappret och det ser ut att vara de två 850 meter kvar. Ser du någon i kön som kan göra någonting? Nej, jag har svårt att tänka mig att Elsa B ska kunna göra det med tanke på att hon tappade ganska mycket första 500 meterna och fått jobba sig fram till ledaren och Vejo Heiskanen bakom Centipede borde ha mest kraft kvar. Det är 10 Elsa B på utsidan, det är 2 Sanaktiva. Det har varit galopp nu för 7 Quick Joy och det gör att Svanstedt är framme i bra läge nu med 12 Titti Hammering. Titti Hammering som har startat 5 gånger, vunnit 3 segrar, lyckats inte gå till final i E3-serien. Hon var 4 i sitt försök, har nu andra par utvändigt när de rundar sista svängen. Men det är fortfarande 6 Centipede i ledningen före 10 Elsa B. Och nu är det upploppsdags. Då kommer nummer 11, Hanna City angrepp för Fredrik Linder. Det ser bra ut för Centipede, va? Ja, än så länge så sitter Vejo Heiskanen still. Där börjar han att driva och jag tycker faktiskt inte favoriten gillar ute nu. Ja, för här ute kommer 11 Hanna Sid mycket snabbt och väpnar 12 Titti Hammering och 6 Centipede. Det är nummer 11 Hanna Sid och Fredrik Linder, en 18-åtsare. Ja, det passar väldigt bra idag att Fredrik Linder vann loppet som det har utsetts nya Stig och Johansson stipendiater. Förra året var nämligen Fredrik en sådan. Nu vinner han med Hanna Sid som verkligen har fart i benen på upploppet. Grattis Fredrik. Mycket tack. Det gick fort till slut. Ja, hon har ärvt sin brors Overseed styrka till slut och det är speeden. Det var en riktigt duktig insats. Är det här en kommande stjärna? Ja, hon har visat framfötterna nu riktigt bra på slut och väl hittat ett balans och så nu är det bara gasa. Första segern på 7 starter, varför har hon inte vunnit de andra? Nej, det har ju som jag sa alldeles nyss inte stämt riktigt i balansen men nu tror jag vi har hittat rätt. Bara gasa tillsammans med pappa som är tränare och du som kör. Just det, det är en bra balans. 11 Hanna Sid vann för 6 Centipede och 12 Titti Hammering. Oddset 18.89 på plats 2.73, 1.47, 2.04. Tiden fina 17.08. V5-värde nu 20 992 kronor. Här eventuella odds på dagens dubbel med nummer 3 Piper Noss 85 gånger, nummer 7 Rocket Broline 90 gånger. Förutsättningarna på V5 med 7 Rocket Broline, 37 000. Vi har miljoner på gång med 8 Uffe Wick eller 11 Lille Ester. Vi är framme vid den femte avdelningen, den andra i dagens dubbel. Vi har 15 hästar med, de finns på 3 olika distanser. Och favoriten här, 7 Rocket Broline, Stig och Johansson som inte vunnit något lopp ikväll. Nej, men här har han chansen. Kan han utnyttja springspåret på bästa sätt, komma iväg bra, kanske ta ledningen direkt eller tidigt så kan det gå vägen. Ska vi se om Stickan lyckas med den taktiken.
Där går starten då till dagens dubbels andra avdelning. Börjar illa för 6 Nina AL. Och det betyder att favoriten 7 Rocket Broland kan ta ledningen hur enkelt som helst före 2 Victoria's Knight och 5 Finally. Galopp då också för motbudet 3 Piper Noss. Och så då ser det ju verkligen bra ut för 7 Rocket Broland. Ja, men Rocket Broland har inte gjort speciellt bra ifrån sig i de senaste framträdanden, så att formen kan möjligtvis vara lite dunkel, så vi får se vad som händer. Han har bara gjort en start i år, men nu är han i alla fall i ledningen. Han kom dit ganska smärtfritt, leder fortfarande före 2 Victoria's Knight, 5 Finally. De passerar första 5 på 18.3 och hästen som ligger tvåa nu, Victoria's Knight, försöker Åke Lindblom och lugna ner sig, och det har han uppenbara bekymmer. Ja, hon ligger på väldigt hårt, och vi såg till och med att han fick ta om tag här nu i tummarna för att verkligen åka hålla henne. Men och kör henne, lägger nosen på hjälmen på Stig Johansson för att hon då ska förstå att hon ska lugna ner sig. Fram på fjärde plats nummer 4, Lady Joyce och Örjan Kihlström. Och nu kom de runt svängen och har 1200 meter kvar. Örjan Kihlström som varit med om en lite mindre olycka idag i samband med kvalhoppet, Thomas. Ja, ingen tur alls för tillfället. Det blev avsparkad och fick sig en smäll på låret och förmodligen en rejäl åkåka och en sömnlös natt. Varvet kvar. 7 Rocket Broline fortfarande i täten. 2 Victoria's Knight ligger på oförändrat. Ligger på väldigt hårt i rygg på ledaren. 5 Finally har arbetat sig upp. Nu kommer i spåren nummer 10 Notta Nibs och Per-Erik Pettersson. Lady Joyce och Jan Kihlström kvar. Vi ser där inne nummer 9 Flash Cage. Där är 12 Sandys Fighter. Stig och höjer tempot nu 700 meter kvar. Och nu tänker han skaka av sig de andra. Och nu galopperar 2 Victoria's Knight och förstör det för 9 Flash Cage. Besvärlig häst som Åke Lindblom har. Ja, hon kan till och med ha kvällt sig så att hon går omkull. Men det klarar sig tydligen. Hon står på benen. På väg in i sista svängen då, 7 Rocket Broland drar ifrån de andra. Leder med en och en halv längd för 11 Lillester. Sandys Fighter nummer 12 är med och tar upp jakten. De kommer runt sista svängen och Rocket Broland, nu drar han ifrån. Stigo är väl på väg mot sin dagsseger. Ja, håller han det här farten nu så hinner de inte ifatt honom. En som går väldigt bra nu är den med 15 Superstrike som kommer längst ut, men har långt fram. Det är också 14 Bonser. De jagar den bortflyende nummer 7 Rocket Broland. Men när det är 100 meter kvar så är saken klar. Stigo behöver bara underhålla det lite, tala om för Rocket Broland att det strax är dags för mållinjen. Den kommer där och segern skriver vi som ganska överlägsen. En frustande Rocket Broline kommer till vinnarcirkeln med Stig Johansson vid sulken. En snabb start gav segern, Stig. Ja, det är riktigt. Och Eklövs häst hoppar efter en kort bit. Det underlättade ju också för mig då. Och fort gick det också hela vägen. Ja, 16 och 14 sista varvet. Det är rätt bra. Det här är en häst som kommer att duga rejält. Ja, han har ju bara skadedrabbad och borta mycket, va? Men det finns bra kapacitet, jag tycker. Bror till tribut, Broline. Det kräver ju sin tribut. Ja, det är tribut som är bror till den här. Ja, det kan man säga. Stig Johansson, stipendiater idag också. Är du nöjd med dem? Leif Eriksson från Skellefteå och Linda Helini från Bergsåker. Ja, de verkar lovande, tycker jag. Önskar all lycka, Stig. Tack så bra. 7 Rocket Broline vann före 14 Bonser och 15 Super Strike. Oddset 3.05. Platserna 1.74, 1.88, 4.93. På dagens dubbel ser kombinationen 11-7, oddset 90 och 68. Och V5-man ger ikväll på 5-1 37 853 kronor. Strax Sverigeloppets final, men innan dess en härlig tvåhästarsfight mellan His Majesty och Football. Ja, His Majesty gjorde sin andra start för året och visade att han har formen på väg att vi snart får se honom i storloppscirkusen igen. Han gick strax över 10 sista varvet och vann med en längd på fina 1:12.07. Så Sverigeloppets final med 150 000 till vinnaren. Vi har